So. Ser du? Bra. Varför? Var har vi den någonstans igång? Så ska det vara. Ursäkta för det. En väldigt liten skärm eller bild. Nej! Nu kraschade det lite. Så. Hom. Det råkade krascha lite, men det är ingen fara. Jag ska bara fixa lite flädersaft åt mig. Oj, vad gott. Så här på torsdagskvällen. Lika bra att dricka upp den flädersaften som är kvar. Ja, just det. Det är ju lika bra. Då kan vi det sen. Ja, precis. Det där är bra, då kan jag se hur många. Nu är det inga som tittar. Du får skynda dig, Sanna. Hur går det med flädersaften? Flädersaft. Saft, saft, flädersaft, flädersaft, så blir... Nej, är det sen. Det är inte den här världen jag ska spela. Nu bara spelar jag lite så länge. Nu ska vi se här. Det finns inga. Jo, där fanns det en sån. Den är bra att komma ihåg. Den här nere finns inget sånt. Nej. Finns det någon mer? Diamanter. Ja, det finns den där uppe. Just det. Och den. Så att jag har ju typ oändligt med guld, men det går väldigt långsamt om jag håller på och gräver där vid. Och den, och så då behöver jag ha en skattkammare precis i närheten. Och då måste jag döda. Ja, jag hör dem där. Tunga är de med. Men jag ska faktiskt inte spela den här världen egentligen, utan jag ska spela en annan värld. Så jag loadar och sen så går jag in på Ravlor där. Så är allting klart. Game loaded. Yes, I know I need to build a lair for my creatures. That's what I'm gonna do. Jag ska bara sänka väggarna. Det resettas varje gång. Det är lite tråkigt tycker jag. Ja, av någon anledning. Jag vet inte. För varje ny bana liksom. Ja, av någon anledning. Jag vet inte varför.
Eller inte för varje ny bana, utan varje gång jag loadar. Alltså om jag har sparat spelet. Och så kvittar det om jag har... För det blir samma grej i alla fall. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Perfekt rumstorlek. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Där, ja, så. Sen kan vi ta och börja bygga ut där på en gång. Det kan vi göra så där. Kan vi bygga ut sen lite senare. Så här har vi. Det är en grej här i den här banan. Ja. Som jag gör mest för att jag ska hindra fienden från att komma in till mig innan jag själv väljer. Yes, I know. Vi är här. Vi är där, ja. Det är här att gräva ut, men... Vad sa du? Ja, absolut, är det där vid. Ja. Och nu, ja, och nu ser du det här direkt också. Nu behöver du inte vänta. Det är skönt för dig. Ja, det är det faktiskt. Ja, precis, det är där och gräva ut där och hela väggar liksom. Det är bra, då är vi på samma bana. Ja. Då är vi på samma bana. Oj. Så och så. Gräver du inte ut guldet direkt där? Nej, jag ska vill vad heter det, göra själva skattkammaren först. Ja. Men sen så. Så det var det. Då däremot ska jag göra. Vad var det jag gjorde här? Det vet jag inte. Spelar ingen roll. Flädersaft. Är det gott med flädersaft, Susanna? Det är det. Bra. Speciellt den flädersaften med de tre aporna på. Just det, du har tre apers flädersaft, ja. Du. Så. Sen är det inte där, utan det är där. I shall. Fan, jag önskar att jag kunde omkasta Skype-kopplationen upp på tvn. Vad sa du? Ska vi göra vad för någonting, sa du? Att jag kunde ha vår Skype-konversation på tvn istället för Twitch-grejen. Jaså, varför det? Därför att då kunde jag se liksom i realtid, så kunde jag se på tvn istället för långt efter tid på skärmen på tvn. Du menar Twitch-chatt? Du menar att du vill se Twitch-chatten live? Nej. Eller? Jag menar att alltså, nu är jag ju med hela tiden för på Skype liksom. Ja. Men jag har ju Twitch-streamingen har jag på TV:n. Ja. Och streamar på, eller via Chromecasten. Mm. Och jag kan ju inte streama våran Skype-konversation på Chromecasten. Ja, just det. Så Twitchen har jag ju uppe där mest bara för att liksom vara med om det skulle skrivas i chatten. Precis. Så har jag det där och så kan jag vara med och svara om det skulle vara. Just det. Och det är ju bra. Mm. Det är ju liksom därför jag har Twitch uppe samtidigt också. Annars hade jag ju bara kunnat strunta i det. Ja, precis. Så. Ja. Det är på väg här, ser du. Och så ska jag göra hatchery. Jag skulle bara markera guldet först. Så att det började att bygga. Guldet. Guldet.
Kan vi tycka att det är konstigt sagt av oss. Men det är det inte. Men de då som har sett Timon och Pumba gjorde runt ja. Att det kommer därifrån. Ja. Och vet precis vad det handlar om. Och därför behöver de inte undra. Från Kusk och Kvint. Avsnittet där när de är och... Kusk och Kvint! Snabbast, starkast! Starkast av alla gubbar. Alla guldgrävare här. Nu är det ju så att jag tror att om man tittar på våran stream så... Vad säger du? Om man tittar på oss så här så tror jag nog att man får leva med att det dyker upp lite internskämt så titt som tätt. Ja. Det kommer att vi kanske skulle skriva det som en varning någonstans i på Twitch. Varning ja, för internskämt. Ja, varning för internskämt. Känsliga... Fuck off. Du bara välkomna. Känns det att titta välkomna och bara fuck off. Eller jag menar välkomna. Nu får ni skynda er lite här för helvete. Spring. Latmask. Oj vad långsamt det går. Det var fel imp. Ja, det skulle jag kunna göra, men jag tror inte det. Jag tror inte det behövs liksom. Men vad hände med... Nu så. Ja, just det. Nej, just det. Det är ju den banan efter den här. Just det. Det var inget. I kom på it. Vill jag inte att du ska döda mina impar. Du får nog hålla i honom en stund. Ja, jag gör det. Eller jag sätter honom. Titta här, vad fint. Kommer han gå hela den långa vägen? Det kan komma han går. Eftersom Warlocksen är så jävla långsam. Kommer han gå hela långa vägen? Och nu kommer han komma alldeles. Jag är hungrig när han kommer fram. Ja, ja. Skynda dig. Så ja. De som har sett Melonia förstår ju den referensen bara. Ja. Vart är du på väg nu då? Vad är det för en? Han ska bygga ett hus ser det ut som. Nej, han kanske ska hämta guld. Hämta guld ska han göra. Bara det här. Ja, bara det här spelet. Och så vet jag, kommer du ihåg Dune 2000? Ja, gud ja. Och dess vet jag att jag liksom, jag tittade på när Staffan spelade det. Ja. Och bara, ah, vad är det så tråkigt det? Och så tror jag det var du som fick mig att spela det sen. Och jag varit helt hooked på det också. Jaha. Vad så jävla spel! Nej, Staffan hade hela det. Okej, ja det kommer jag inte ihåg. Då spelade jag nog inte hela, då spelade jag nog bara demot. Ja. I alla fall. Jag tror att det blev så tråkigt efter ett tag för att jag spelade och fick liksom spela samma bana, samma grej hela tiden. Ja, just det. Så jag spelade nog bara det.
kommer jag ihåg nästa fan. Förra gången jag tror det var Thief jag spelade. Okej. Okay. Om det är Thief, jag vet inte om det är det jag spelat. Men liksom första det spelet. Men det var ett spel i alla fall som började med att man kom fram dit man skulle börja spela i någon slags tunnelbana. Ja. Och det första som hände säger att det är en sån här mutant eller någonting som bara in your face. Thief menar du? Det är du. Det var precis. Jag trodde jag hade mycket längre tid på mig att fixa det där. Ja, nej. Det går kvickt. Ja, men så kvickt var det inte förra gången. Förra gången grävde de inte ens ut hela det här, allt det här guldet. Nej. Men det är det jag menar, att i den här, eftersom det här är Dungeon Keeper FX, så har de... Alltså de har ändrat en del av de här grejerna. Det är mycket som är tillfixat. Men det liksom kanske är slump också då. Så att ibland så går det kvickt och ibland så har man mycket tid på sig liksom. För just de här avgränsningarna, ja. Alltså när jag spelar så är ju det bland de första grejerna jag gör. Ja. Så är det att skärma av och gränsa av och liksom se till att ja, där måste jag täppa till luckor och där måste jag liksom bygga så här och sådär. Ja, just det. Jag menar, när jag har spelat så det här spelet så mycket som jag har gjort också så blir det ju lite det där att man vet att ja, det är den här kartan, ja men då måste jag dit först och göra det först. Mm. Och om jag vill ha det så måste jag göra det här först innan jag gör någonting annat för att få liksom. Jag vet inte om det tar bort charmen med det här spelet samtidigt som jag tycker att det är roligt liksom att kunna ett spel så utan att... Ja, men det är väl kul. jag tycker det samtidigt som jag... Alltså det är väl också därför som jag kommer ifrån det här spelet i långa perioder. Ja. För att jag kan det så pass bra. Ja. Då blir det liksom... Det blir ingen utmaning på samma sätt heller, givetvis. Men det är ju därför som du ska testa nu då de här nya banorna. Mm. I ja, FX. För de har ju jättemycket grejer. Och det är verkligen inte alls svårt. Alltså det du installerar Good Old Games-versionen som du har redan. Mm. Då kan vi gräva ut. Och sen lägger du bara patchen ovanpå. Alltså det är hur lätt som helst. Ja, okej. Okay. Daniel ska hjälpa mig så att jag kan spela Dungeon Keeper på min dator. Jaha. Han är bra också på det här med datorer. Det är ju bra. Kan ju inte vara ihop med någon som inte är lite nördig liksom. Precis. Det går ju inte. Det går ju inte. Nej, det går inte. Det måste finnas lite datanörd i hand liksom. Nu ska vi se här också. Han har 27 varelser redan. Jag har 8. Men jag väntade ett tag med att... Nu ska vi se här. Så. De här? Nej, guardpost. Barackerna, ja. Mm. Brukar jag bygga runt hjärtat. Här? Ja. Jag tror att det är schyssta golvplattor. Okej. Okay. Jag använder aldrig barackerna så det gör liksom ingenting att det är där. Ja, just det.
Och det lockar ju orker liksom. Ja just det, och orker är rätt badass va? Ja det är de. Gräv ut den in i portalen från hjärtat där. Just det, den ska vara där. Och jag vill ha en där med. Alltså. Jag markerar liksom allt. Jag är lite mer restriktiv när det gäller det. Ibland. Vet du hur många markeringar du kan göra innan de säger det? Nej, har du kollat det? Nej. Nej, jag undrar eller tänkte om du hade gjort det. Nej, men jag kan tänka mig att det är typ, vad kan det vara? 256 eller något sånt där, 255. Varför det? Därför att det är en sån här det är en sån här siffra som brukar alltså det är en gigabyte. Eller vad säger en ja precis en gigabyte, en gig är ju alltså säger jag rätt här nu. Ja, det är 1024 megabyte. Är du med? 1024 megabyte är en gigabyte. Okay. Så det är liksom inte jämna så att 1000 megabyte. Det är inte en gigabyte. Det är inte jämnt på det sättet. Varför är det så då? Det vet jag faktiskt inte. Det har inte jag koll på. Så mycket. Jag är inte så insatt. Har du varit på White Room? Men däremot så hälften av 1024 det är ju då 512. Mm. Och hälften av det är ju 256 och så vidare och så vidare. Det är de bitarna man utgår ifrån då så att säga. Okay. I väldigt väldigt mycket data relaterat. Och om det är någon i chatten som tänker att Valfrid, nu jävlar har du fel här. Så skriv gärna det. Skriv hur det är egentligen. Eller om ni ser det här på YouTube får ni också jättegärna skriva i kommentarerna under den här videon. Nu jävlar snackar du din skit, Valfrid. Ja, precis. Snacka inte om saker du inte förstår. Snacka inte om grejer du inte hajar. Hurra! Nu kan jag bygga ett jättestort träningsrum här. Det kan jag göra. Slänga in alla mina varelser här. Här, arbeta. Arbeta. Till och med de här kan arbeta. Så ja. Although, jag vill att... there is nothing left to research. Bra. Det är skönt, det gillar jag. Det är liksom gött när det är avklarat. Mm. Flugorna, kan du låta flyga omkring och utforska annars? Skulle jag ju kunna göra. Mm. Men alltså... Och flyger de in där så dör de. Och då är man av med dem. Japp. Ja. Tror jag gör så här istället. Oj, oj, oj. Inte så. Flyger rätt ner i lavan. Händer ni till lavan? Det var en liten grej där.
10 år gamla eller något. Hur gamla var vi då? Typ 10 skulle jag gissa. Men, no! Oj. Haha. Nej, kasta inte fisar på mig. Men precis. Oh, här flyger jag undan. Inga stora klubbor mot mig. Alltså förr när jag spelade just den här banan, så hade jag alltid så himla ont om pengar. Nej! Hur dog jag? Ja, du svälter nog ihjäl. Nej! Så snabbt. Eller så flög du för nära lavan. Nej, men jag gjorde ju inte. Jag flög ju upp i taket. Ja. Strange. Jag dog i alla fall. Så har vi exakt samtidigt. Smurf! Smurf on you! Här inne har jag en massa coola gräv. Nu då. Men åh. Vad var det här då? Transfer var det. Och här har han något library någonstans med increase level tror jag. Eller är den här uppe kanske? Den är nog här uppe. Den är här uppe. Uppe till vänster ligger increase level. Ja, just det. Ja, det är inte där. Pekar jag på skärmen. Där vid är den. Ja, så där är det där du menar. Ja, ah, är det där du menar då då? Det är den. Det kommer lite tittare då och då in här och tittar, men sen går de igen. Tråkigt, de får ju säga någonting bara hej hej. Eller hello. Och då kan vi ju begin speak English instead. Eller? Ja, exakt. Den här gången har han tränat mycket mer också än vad han gjorde förra gången. Han har mycket högre level nu än vad han hade på förra världen. Vad har de här? De är fortfarande 5 då. Vad har jag? Det är typ samma. Det är inte så roligt. Jag vet inte ens vad guard eller barackerna, vad exakt det är de gör. Group creatures by placing them into the room. Ja, alltså du kan men jag vet inte. Ja, men jag vet inte alltså vad exakt rent alltså rent funktionsmässigt, vad gör det? Blir de bättre på att strida? Ja. Vet du vad det är exakt som händer liksom? Slänger in range och närstridsvarelser. Alltså då grupperar de sig så att säga. Då, när de sen strider så backar trollkarlarna tillbaka och de andra gör. Alltså, jag tror det är någonting sånt, men alltså, jag har inte läst på det liksom exakt precis vad det är det gör, men det har ju
deras stridande att göra liksom. Ja, just det. Jag gör så här att jag läser här på dungeonkeeper.wikia.com/wiki/barracks. Mm. Och då står det så här. Okej. Okay. Då ser man alla små svarta prickar som går ner till där nere. Jo, då står det så här. The barracks are introduced by an orc warlord as a means of grouping creatures. Turns to research. Barracks enable players to group creatures and take control of one to guide them around dungeons. To do this, you have to pick up all the creatures you want in your group and drop them onto a barracks room. The creatures stay in the room until you possess one of them, after which you act as the group's leader and they follow you wherever you go. Some creatures do not group together. Creatures that dislike each other by default, such as spiders and flies, refuse to group with each other. Horn reapers refuse to group with anyone at all. Once you leave the creature by pressing the right mouse button, the group breaks up and each creature returns to its normal job. The barracks are notoriously unreliable, so don't be disheartened if you cannot get it to work. Possessing the highest level creature in the group may help. Some keepers build a barracks only to attract orcs. Ja, och det är ju det jag gör. Som du, ja precis. Det är ju därför jag alltid bygger det runt hjärtat där. För snyggt golv, typ. Ja, just det. Ja, men då vet vi det. Det var ju inte vad jag trodde det skulle vara. Nej, jag trodde att det hade med striden att göra, liksom. Ja, just det, ja. Det var lite tråkigt, på ett sätt. Känns lite såhär, men... Ja, eller ja, det är lite såhär, jaha, ja, så kan man ju strida, men helst inte, eller jag vet inte. Alltså, jag vet inte, både du och jag när vi spelar det här spelet är ju lite på det viset att vi... När vi väl vill mörda fienden, ja, men då placerar vi oss hyfsat nära fienden. Och då har vi den där flaggan, du. Ja, ja, men precis. Det är ju mycket smidigare. Alla bara så där och sen bara boom. Ja, för att det är smidigare. Då får det typ bära eller brista liksom. Nu är mina impar helt idle. De har ingenting att göra. Då kan de ju lika gärna gräva lite här. Har du bland hjältarna där så är det ju en utav dem som du kan typ ta över eller som liksom blir din. Här till vänster? Ja, där uppe ja. Nej. Det är inget sånt där. Klicka in där. Nej, men alla de här. Det här är ju bara sånt som vad heter det? Det ska finnas en sån där. Nej. Det tror jag absolut inte. Här är det liksom bara... Det är bara dem. Då har den kanske dött eller något. För det, jo, på riktigt. Det ska finnas en sån där. Däremot så kan jag ju, eftersom jag har torture chamber och stuff, så kan jag ju fånga dem och ta över dem. Ja, jo. Men som sagt, det ska finnas. Jag vet inte om det är en hjälte där då, eller om det är en varelse, liksom en dungeon-varelse. Mm. Det är en där som kan bli din, liksom. Mm. Han kanske blir mördad för att flugan dog. Då kanske de attackerar dig och dödar dig. Så kan det ha hänt. Hur många är det där? Men det dök inte upp någon sån förra gången, så att jag tror faktiskt inte att det finns någon sån hjälte där. Det är nog en annan... Jag tittar på internet här. Ja. På fandom. En fandom-sida. Mm. Där finns alla...
där finns alla kartor. Så att man, jag kan liksom titta på kartan här och se precis hur det är. Oh, nice. Och, är du på, jag, vad heter den här? Ser jag att den är Tickle. Placerad. Hur många hjältar är det där i den på jordgolvet där? Hur många hjältar är det där nu? Här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är 7 stycken. Ja. Då har de nog plockat bort det i det här. För på kartan här så är det 6 stycken hjältar och sen är det en som är inte är lojal till någon liksom. Så då eventuellt är det så att de har plockat bort det i, eftersom det här då är en lite omgjord version av Dungeon Keeper. Så det är ett sätt de har gjort det så att alla av dem är. Mm. Interesting. Intressant. Intressant. Men frågan är då om jag ska ta och bygga bro upp hit. Och ta hämta den här grejen nu. Eller också så eftersom mitt guld håller på att sina. Så börjar jag attackera istället. Jag kan liksom inte göra någonting utan pengar i alla fall. Och så bam bam bam. Precis. Om du klickar istället för att klicka i rutan där det står... Nej, ja. Oj. Ja, men det är lugnt. Ja, precis. Jag kollade det nyss. Ja, precis. Var? De är redan här uppe. Den behöver de ju inte. Vänta på eran tur, tycker jag. Släng in dem i... Ja, det kanske inte. Vad sa du? De hade väldigt lite hälsa kvar. Så hade jag varit förbi så hade jag släppt ner dem i Hatchery. För eftersom de redan har hört flaggan så kommer de att gå dit själva. Your minions are winning a battle. Nej, men... Your creatures are under attack. Your gold reserves are running low. Your minions are winning a battle. It is payday. Kan stänga av den nu då. You have defeated an enemy keeper. Ja, vad bra. Ja. Vem var det? Det var, vad heter det? En av de irriterande Hellhoundsen. En av Hellhoundsen. For once. Skynda dig. Vet. Upp och ta över hans skattkammare. Han har nog inget guld han heller. You have
claimed an enemy room. Your creatures are fighting amongst themselves. Your creatures are falling in battle. Han inte tar den. Nu ja. Nej, det var en Hellhound versus Demonspawn. Va? Demonspawn. Ja, just det, ja. A door has been manufactured. You have claimed an enemy room. You have claimed an enemy room. That's fine. Så länge jag får det. Jag vill. Ja, men jag vill vänta lite tills de har. Men gör inte det, snälla någon. Får vänta lite. Så. Det jag tänker är att då ska jag ta och koncentrera mig på att få ut det här guldet. Guldet. Och sen. Kan du fixa lite? Och börja mina lite här liksom. Så tar jag. Tar jag resten sen? Ta den guldgrejen som är ensam där uppe med. Den här, ja, jag ska ta den sen. Vad annoying. Så. Nu ska se, nu har jag en hel del. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Det här behöver jag absolut inte ni göra. Så.
Så. Jag har lite bättre. Går det med övertagningen där till höger? Eller vänster med den? Övertagningen. Vad tänker du på? Han jobbar på det. Du kan vara med där lite och ta den direkt. Oh, det var increase level det här också. Den är ju rätt skön att bara göra så direkt. Hade jag några... En spelar ju egentligen inte så himla stor roll just i det här läget. Alltså det är ju bara plus i kanten typ. Ja, ah, precis. Ska vi se ifall vi kommer rätt här också. Nej, gjorde vi inte. Släng in han i workshopen. Eller bygg en ruta, vad heter den? Med guard post som de kan vara på. Kan göra så här. Ah. Kan ni gå omkring. Titta. Jag vet. Så nu kommer jag vara tvungen att offra några impar. Jag tror det. Precis. Kommer vara en till här på den här sidan också. Nej, men det kommer, han kommer ju springa dit flera gånger i alla fall. Sätter du en dörr där? Så. Det är så jag har gjort. Jag har liksom tagit över fram till den dörren i mitten. Och sen har jag bara tagit bort imparna därifrån. Satt en dörr, låst den dörren och sen så har jag bara slängt in en massa jävla varelser som har slagit sig. Ja, just det. Oh, ja, men det spelar inte så stor roll. 11 12 13 14 15 16. Gå och gör något nyttigt. Min flädersaft slut. Oj. Det fanns bara ett kloss kvar. Jaha. Vad gör alla? Så.
manufactured. En dörr har blivit tillverkad. Vänta lite, fanns det inte en... Ja, just det, den är här inne. Vad dum jag är. Ja, i mitten. Men den har du väl redan tagit? Nej, den har jag inte tagit. Och de andra två finns det bara boulder traps här för mig. Just det. Det är inte roligt. Okej, okay. Titta nu. You have found a hidden realm. Go there where you have conquered this land. Nej, det tänker jag faktiskt inte göra, för då kommer min transferande creature att komma dit. Och det vill inte jag. Det vill inte jag. Det vill inte jag. Eller det kanske är det jag ska göra. Jag tar med mig min warlock till bonusvärlden. Vi kan ju prova. För man ligger ju lite i underläge i den spörselrämmen. I och för sig är det ju det som är utmaningen med det. Ja. Gud vad jag är stel i mina axlar, armar, rygg, muskler överlag. Armar, axlar, skulderna och ryggen. Ja just det. Armarna, axlarna, skulderna och ryggen. Vet du att jag alltid lägger mina streckkoder till höger och uppåt? Det gör inte jag. Därför att som helst. Jag bryr mig inte alls om kassörskorna får förslitningsskador i armar och axlar och skuldrorna och ryggen. Kriget i Bosnien är också mitt fel. Kriget i Bosnien, det var det lätt nu. Är det inte krig där längre? Kanske inte. De har krigat klart. Nej, men det gör jag varenda gång. Så lägger jag streckkoden till höger och uppåt. Jag har Jonas Gardell lärt mig att man ska göra. I tidig ålder. Mm. Kom hit då, om ni vågar. Oops. Så ja, vad bra. Då var det klart.
Ni missade två. Jag tycker det är lite kul att de har tänkt på detaljerna så. Att när imparna går förbi fisken så blir det som att spåra blod efter dem. Har du sett att Hellhoundsen kissar på liken? Va? Ja. Jag såg det nu häromdagen. Eller nu tidigare idag. Det var jätteroligt. Nej, men Hellhoundsen kissar lite var som hur som. De gör det när de är idle. Särskilt på liken gjorde de det. Är det så? Ja. Han är här uppe. Här uppe. Där är han. Men hör då, placera guldet då istället. Guldet. A trap has been manufactured. Your workshop is not big enough. Nej, de säger det. Never big enough, is it? Nej, precis. Vi är aldrig nöjd. En gång byggde jag en så stor workshop så att spelet kraschade. Okej. Var på, jag kommer inte ihåg vilket, vad det heter, men det är tre keepers utom mig i den banan. Ja. Men orker kan de researcha? Nej. Det var lite anordnat av andra. Ja, men jag tar en warlock då. Men jag tror att de är lite sådär uttråkade på det. De gör nog helst inte det liksom. Nej. Men det, då är vi klara här. Då är du beredd? Då kör vi nästa. Ja. Oh my god. Neverdorf. Once a flourishing homestead, now it's a stinking hole in the ground. It will be years before even the hardiest weed grows here again. War on the other hand is in full blossom. Härligt. Och det var ju faktiskt ett ganska lagom en timmes session faktiskt. Så då tycker jag att vi avslutar streamen. Jag ska bara lyssna på den här först. Moonbrush Wood. A forest town with a welcoming population. Demons and the legions of hell could ride in and would probably be offered cheap lodgings and a night of good cheer in a warm cozy tavern. Ja. Så den ska jag bara spara här inne. Blir det här alldeles utmärkt. Den är rolig. Ja, den är rolig. Sådär. Men det får bli den här timmen nu. Så får vi tacka alla som var inne och tittade. Jag såg att det var några stycken i alla fall som tittade. Ja. Det var kul. Men då säger vi tack och hej till allihopa. Tack för att ni var här. Och hej hej. Ja, hej hej.